Roland Rollestolz var en stor profil i Djurgården där han gjorde 15 säsonger och vann 6 SM-guld. Tillsammans med Lasse Björn bildade han ett framgångsrikt backpar i såväl Djurgården som i Tre Kronor där han vann VM-guld 1957 och 1962 för att året efter 63 bli utsedd till VM-turneringens bäste back. Roland Stolz vann också guldpucken säsongen 58-59. Totalt spelade Rolle 218 A-landskamper för Tre Kronor. Hans stora styrkor var taktisk skicklighet och en snudd enorm blick för spelet, vilket gjorde honom till ett samtida unikum. Mina damer och herrar, Svenska ishockeyförbundets Hall of Fame, medlem nummer 8, Roland Stolz.